blir det en ny revy hösten 2023? Många har frågat, kanske inte många, men en hel del, eller några stycken har. Hilda har frågat, och det blir en ny revy. Mot ljusare tider ska den heta. Positivt. Och nu har vi släppt biljetterna. Det blir i Brevens bruk. Det blir på Bruksteatern. Ni är välkomna. Köp biljetter nu. Klicka på länken. Så ses vi.